Varmt, varmt välkommen tillbaka till FantasyTuben. Det är dags för genomgången, hur det gick i omgången. Och innan jag går igenom det så får du jättegärna bara ta några sekunder. Bara trycka på gilla-knappen, klippet sprids, prenumerera så når vi 2000 prenumeranter före sommaruppehållet. Så var gärna med på den resan, var gärna med och stötta, det är helt gratis. Så när du gjort det så hoppar vi in i lite hur omgången gick. Och ett poängsnitt i omgången på 51 poäng och jag fick 70, det får man ju vara nöjd med. Det är klart att det hade ju inte suttit fel med om dubbelnollan på Törnqvist och Stroud hade hållit. Men jag ska inte klaga, en riktigt fin omgång med 70 poäng, en omgångsrank på 3500 och nu ligger jag på plats 1771. Vad kunde jag gjort annorlunda? Ja, osäkerheten kring Stryger att det kanske bara skulle bli en enpoängare, ett inhopp gjorde att jag satte honom på bänken. Många andra hade honom i startelvan, det gjorde ju att jag hade haft honom istället för Häggem den här omgången tror jag, eller Sotte. Men det är lätt att vara efterklok när man har 10 poäng på de två första bänkplatserna, men så är det ibland. Bra omgången då. Besvikelserna är ju Häggem och Sotte som sagt. Stroud, otrolig prestation. Satte på en eller kanske till och med tre Mjällbybackar så får du verkligen skatta dig lycklig. För de levererade verkligen den här omgången som vi ska se snart. Och berätta gärna här nedanför hur det gick för dig. Du får berätta om det gick bra och du får berätta om det gick dåligt. För vi gläds med varandra när det går bra. Och så är det ju när det går dåligt. Vi är generösa i den här kanalen. Stroud som sagt 12 fina poäng. Dahl också med 7 poäng. Vi har Nanasi med 2 assist. Fint där att han fortsätter leverera poäng. Fritzson är en besviker så han har varit det nu inte levererat poäng de sista omgångarna. Vi har Trenskov som gör mål, Besara som gör ass, Gustafsson som tar en bonus och Pritza som gör mål igen. Så Pritzas mål är ju ganska turligt får man väl säga. Eller minst sagt, den ska ju inte gå in den här bollen genom alla spelare. 10 poäng på första bänkplatserna som sagt men ändå hyfsat nöjd med omgången som var. Kikar vi på de spelare som man skulle haft här så ser vi ju att de domineras av spelare som tog mycket poäng. Krasniqi höll ju nollan här. Och nollan och ytterligare poäng tog ju också Wengberg och Wendin Thomasen. Johansson och Stroud. Johanssons höga poäng och Strouds höga poäng gör ju att till Ståhl som gjorde mål på straff den här gången inte ens fick plats i elvan här. Rygaard kommer tillbaka. Nu är han lite flaggar så vi får väl se lite hur han mår där. Men det, då börjar man ju tänka på förra säsongen och kan det vara så att han är på gång igen. Besad gör mål, Gulliksen gör mål, Nanasi gör ass, Ristich gör mål och Salek gör mål. Så det är ju helt enkelt de som gör mål som hamnar i den elvan. Och bästa spelare för omgången var Herman Johansson som vi har rekat lite nu senaste veckorna. Kikar vi lite på Fantasytubens liga här så ser vi att 76 poäng på Timpa gör att det kommer upp på 585 poäng. Riktigt fint där, 80 poäng på Johannes Byfors, mycket höga poäng här. Vi kan se också 87 poäng på Falcon-soffan där nere och 81 poäng på Borre Kicker. Så 60, 70, kanske över 80 poäng. Då gjorde du en riktigt fin omgång. Så det ska du absolut vara nöjd med. Kikar vi lite på de som ligger absolut i toppen så är det ju Timpa och Erik Timgren som ligger högst i totalen nu. Så snyggt jobbat Erik. Vi har ju Sigfrids band upp 66 poäng i tvåa. Ramstols mannar klättrar också. Alldeles pojkar tappar lite i ranken. En tung gång med 43 poäng. Och det kan ju vara så. Satt du inte på Stroud eller satt du inte på Salek. Tappar du givetvis. För de två spelarna levererade ju väldigt bra poäng den här omgången. Och också definierade omgången ganska mycket skulle jag säga. Så satt du inte på dem så sjönk du en hel del i rank. Jigetåget 81 poäng och så vidare. 82 poäng på QKN IF med Filip Strådal. Så gjorde ganska bra omgångar där allihopa. Vill också passa på innan jag knyter ihop videon och bara säga att det är deadline live ikväll 17.30 så se till att vara med och se till att ha koll, se till att interagera och kommentera så ses vi igen lite senare. Det är ju massa videor på kort tid men du får jättegärna titta på allihopa ändå. Men som sagt, mina sluttankar, de sista tankarna, de gjorde jag ju förut, men de sista tankarna kommer också ikväll på Deadline-streamen med olika val och byten. Och vi får mycket startelva så det blir mycket att reagera på, så se till att vara med ikväll. Se också till att gilla, se också till att prenumerera. Det är helt gratis och supportar du kanalen. Så säger vi som vi brukar att fantasy är inte meningen med livet.